Micke Karlsson, seriespelet är igång, premiär fredag, så jag tänker att vi börjar där. Vad har ni sagt efter den matchen? Nej, men vi är jättenöjda med att vi först och främst vinner. Vi tyckte vi gjorde vissa saker bra, så där vissa saker ja, kunde vi göra lite bättre. Så där. Men premiär är alltid en premiär och det är lite spänt och sådär. Så det var skönt att vi vann liksom och har premiären avklarad nu och ja, nu är det match två direkt här, så då är vi inne i det. Så det känns jättebra. Kristoffer Fagerström klev av i fredags, fick en smäll mot huvudet. Vad är status där nu? Det är vila och sen går han in på järntrappan då, så vi kör det protokollet. Så han, just nu är han på lätt fysisk aktivitet och sen ska det gå 24 timmar och så ska det inte bli något bakslag och sen går man på nästa steg. Då. Så det var ju ingen konstaterad hjärnskakning, men vi kör efter järntrappan och ser till så att allting blir bra med Fager. Betyder det att han inte är med mot Sirius då? Han är inte med imorgon, nej. Och går vi på morgondagens match då? Sirius hemma, tredje gången på kort tid som ni möter laget. Vad ser du framför dig imorgon? Tuff och jämn match. Så där, de har ett bra lag och har spelat bra under hösten också. Det har vi också gjort. Så det börjar ju för att det ska bli en fartfylld och bra bandymatch. Vad säger du om inledningen på serien då? Det är sex ganska tuffa matcher direkt. Vad säger du om det? Det är mycket kul liksom, att man kommer in i serien på en gång. Och som du säger, det är bara tuffa matcher. Liksom. Så det gäller att vara med från start nu och liksom att vi är noggranna med både träningsrum och vila och allting. Så vi är fräscha till varje omgång. Så det är kul att det går. Måndagsträningen avslutad, hur var den? Den var bra. Tyckte det var bra fart och bra koncentration. Så det är så bra. Tack så mycket. Tack.